Nästan 2/3 av de unga vuxna i Frankrike tror att pandemin kommer att ha negativa konsekvenser för deras psykiska hälsa. Och nästan hälften av de 22-24-åringarna som bor själva uppvisar ångestnivåer som kräver psykiatrisk utredning. Detta är några av resultaten av en nyligen genomförd Ipsos-undersökning på uppdrag av Fundamentals Foundation. Fundamentals, som erbjuder ungdomar en plattform för stöd, säger att resultaten är alarmerande. Enligt den kliniska psykologen Marie-Estelle Dupont, som arbetar med familjer och ungdomar, har den franska ungdomen offrats för regeringens pandemiåtgärder. I think that when a society has reached this point, it is critical to stop and think about what we're doing. Hon säger att på grund av covid-19-restriktionerna kan människor i behov av hjälp ofta inte få den hjälp de behöver. Och vissa visar tecken på allvarlig psykisk ohälsa som är ovanligt i den åldern. Today some mental health services are overwhelmed. Some mothers who have never shown any sign of a mental health issue before, when they arrive at a hospital, they show self-harming and aberrant behavior. They are diagnosed with schizophrenia at an age when usually you should not have it, if there was no sign of it before. Undersökningen visar också att vissa pandemiska åtgärder, exempelvis social distansering och uppmaningen att arbeta hemifrån, verkar ha förvärrat de unga vuxnas oro. Dupont säger också att vissa statliga dekret, till exempel krav på att bära munskydd eller att vaccinera sig, ofta inte var särskilt begripliga för människor. We sometimes see similarities between the government's communication and dark psychology. I'm talking about manipulation and wickedness. In the name of doing good to people, we do them wrong. We're dividing people, we despise them, accuse them, or make them feel guilty. Enligt Dupont är den mänskliga hjärnan utformad för att hitta lösningar när man känner sig utmanad. Men att leva under absurda förhållanden gjorde att vissa människor inte kunde hitta någon lösning på situationen, vilket ledde till ångest. And there is an inversion in the meaning of words. We sometimes hear that some citizens have lost their mind. But in the situation we're living in, it makes sense to lose our mind. Det positiva är att när unga vuxna sökte psykologisk hjälp återhämtade sig de allra flesta relativt snabbt. Mer än 80% av dessa vuxna hittade en lösning på sina problem efter upp till 3 terapisessioner.